det roligaste med att spela i landslaget? Jag tycker att det är kul att vi kommer att spela med tjejer från hela Sverige, från olika klubbar som man inte har chansen att göra annars. Och sen när man spelar liksom internationellt på det här sättet så får man spela mot väldigt tufft och bra motstånd och man utvecklas väldigt mycket. Så det är väldigt roligt att komma tillsammans med en lite större grupp tjejer som verkligen strävar och vill det de gör. Spela bra rugby tillsammans och det är jätteroligt. En god gemenskap. Hur ska man göra för att ha en chans att komma med i landslaget? Jag tror det viktigaste är att man spelar så mycket rugby som möjligt. Att man tar alla liksom chanser och tillfällen man får att spela. Håller jag helt med om. Spela så mycket rugby som man kan. Jobba hårt, träna, men det ska vara roligt att träna. Absolut. Vem är bäst att dela rum med och varför? Alltså jag skulle säga att man kan dela rum med alla. Alltså jag tycker om alla jättemycket i laget. Men Maja är lite extra roligt att dela rum med. Och jag har ju bott med Batman mest. För vi har en trevlig skärgång. Vi är väldigt öppna. Men nu har jag ju provat bott med Anna. Så att det är väldigt lika skulle jag säga. Hur kan man stödja er på något sätt? Man kan stödja oss genom att kolla på våra matcher. Till exempel den vi spelade nu i Malmö. Man kan även gå in på sociala medier och dela våra inlägg. Och så vidare. Och sen så finns det att man kan sponsra genom förbundet för att hjälpa damrugbyn. Men sen är det även viktigt att rekrytera från klubbnivå. Att folk vet vad rugby är och se vad det är för fantastisk sport. Clara, 12 years old, is wondering how often do you work out, for how many years have you been training, and what is the coolest thing that has ever happened to you? During season, we have training twice a week, on Tuesdays and Thursdays, and we practice we go to the gym on our off days. That would be Monday, Wednesday, Friday. Maybe Friday we do like a pretty easy gym session where we mostly roll out our bodies, or we stretch and get ready for the game prep kind of stuff workout. And then I've been playing rugby for 8 years and I started at university. And ever since then, rugby kind of took over my life and I work out because of rugby. It's what keeps me fit. So I would say it takes a commitment to do, for sure. And then the last question, is what's the best thing that's ever happened to me. I would say in the theme of Sweden is going to Sweden. My boyfriend decided, let's go to Sweden for a trip so you could go see your homeland country. And I was like, heck yeah. And then when we did, we went to a game in Stockholm and I watched rugby in Stockholm. I was like, oh, I want to play rugby in this country with these ladies. And so then I ended up joining that national team and that's been a pretty awesome ride so far. My turn. So how many times a week we train? We're kind of in between seasons right now, but we're doing like 2 rugby sessions a week and then probably 2 to 3 gym sessions. And then on top of that, fitness or a speed session, depending on what we need. I'll skip, what was the second question? How long I've been playing. So I've been training since 2014, actually. I came to Sweden in 2013 and that's when I got introduced to rugby. So I would say coming to Sweden was the most awesome thing that's ever happened to me.